Betala för luft? Hej, jag behöver luft i däcken. Inga problem. 30 kronor, tack. 30 kronor för luft. Fin luft kostar mer. Får jag musik också? Nej, bara frisk luft. Luft borde vara gratis. Inte min speciella luft. Och dammsugaren. Den kostar också 30 kronor. 60 kronor redan. En ren bil är värd mycket. Min plånbok gråter. Den behöver också frisk luft. Jag använder min egen pump. Den där lilla. Den fungerar mycket bra. Däcken är jättestora. Jag har starka armar. Det här kan ta hela dagen. Motion är bra för mig. Du kan spara tid. Jag vill spara pengar. Du är en bestämd turist. Varje krona är viktig. Din pump fungerar fortfarande. Och jag ler fortfarande. Jag gillar att du inte ger upp. Nu är däcken äntligen fulla. Okej. Du vann den här gången. Den magiska vägkartan. Hej! Säljer du vägkartor? Inte bara kartor. Magiska kartor. Magiska, verkligen. Den här visar hemliga vägar. Ingen trafik. Ingen trafik. Inga fartkameror. Det låter perfekt. Det är min bästa karta. Hur mycket kostar den? Ett specialpris för dig. Jag tar den. Bra val. Den ser gammal ut. Gamla saker är kloka. Vem gjorde kartan? Ja, det gjorde jag. För länge sedan. I tisdags. I tisdags. Nya idéer är viktiga. Var är den hemliga vägen? Här. Följ den här linjen. Vart går den? Till en väldigt speciell plats. Vilken plats? Min äppelträdgård. Din trädgård. Äpplena är jättegoda. Jag tror att jag köpte en äppelkarta. Kanske. Men du kommer aldrig att vara hungrig. Tanka bilen. Bättre att vara på den säkra sidan. Här är en bensinstation. Vi har fortfarande bränsle. Inte så mycket. Vi stannar här. Vi kan köra lite till. Vi har aldrig kört här förut. Nästa bensinstation kan vara nära. Eller väldigt långt bort. Du tänker alltid i förväg. Någon måste göra det. Vilket bränsle ska vi ha? Diesel som alltid. Just det. Jag glömde det en stund. Ska vi tanka fullt? En full tank kostar mer. Att få slut på diesel kostar ännu mer. Det stämmer. Vår husbil drar mycket bränsle. Jo, det är ingen liten bil. Vi vet inte hur långt det är till nästa station. Jag chansar gärna. Inte jag. Särskilt inte här. Du har nog rätt.
Vi tankar fullt. Okej, full tank idag. Jag betalar där inne. Jag köper lite vatten. Bra. Nu är vi klara. Resan känns redan enklare. En full tank gör mig lugn. Då njuter vi av resan. Den smarta säljaren på bensinstationen. Hej! Jag vill betala för tankningen. Självklart. Vill du ha en flaska vatten också? Ja, bara en flaska. En klok resenär behöver också en vägkarta. Kanske. Vad kostar den? Bara några kronor till. Det låter bra. Och vårt speciella kaffe för bilförare. Speciellt kaffe. Vi har 3 sorter. 3 sorter. Snabb, stark och extra stark. Jag kan inte välja. Ta alla 3. Det kanske jag ska. Du behöver också den här lyckobringen. Hjälper den verkligen? Den skrämmer bort oturen. Det låter bra. En sak till. Finns det mer? Den här hjälper mot nästan alla bilproblem. Verkligen? Ja, den får folk att känna sig lugnare. Jag tar den också. Ett mycket bra val. Jag ville bara tanka och köpa vatten. Nu har du allt du behöver. Du är en riktigt bra säljare. Tack. Välkommen tillbaka. 2 vägar i GPS. GPS har 2 vägar. Vilka är alternativen? En kort väg genom bergen. Och den andra? En längre motorväg. Jag gillar motorvägen. Bergsvägen går snabbare. Vår husbil är väldigt stor. Utsikten blir fin. Vägen kan vara väldigt smal. GPS säger att den går snabbare. GPS har inte alltid rätt. Vi jämför dem. Hur mycket längre är motorvägen? Den är 30 kilometer längre. Det är inte så farligt. Det finns också fler bensinstationer där. Det gillar jag redan. Vägen är också bred. Det låter mycket bättre. Vi kommer fram lite senare. Men vi kan ta det lugnt. Du har rätt. Säkerheten går först. Vi kan åka till bergen en annan gång. Med en liten bil. Eller till fots. Det blir roligare. Motorväg idag, berg en annan dag. Perfekt, nu åker vi. Mekanikern och den nervösa föraren. Hej, snälla, hjälp mig. Vad har hänt den här gången? Min bil låter konstigt. Hur låter den? Som en liten drake. Under motorhuven. Ja, den morrar åt mig. Kanske är den hungrig. Jag menar allvar. Jag också. Kommer det någon rök också? Nej, bara konstiga knackningar. Vi letar efter draken. Och kanske ett monster. Eller en liten orkester. Du skrattar åt mig. Bara lite.
Men ljudet är på riktigt. Jag tror dig. Kan du titta nu? Självklart. Öppna motorhuven. Är allt okej? Ge mig en minut. Jag är redan rädd. Jag hittade felet. Var det draken? Nej, motorhuven satt bara löst. Verkligen? Var det bara det? Ja, din drake var väldigt liten. Nu känner jag mig lite dum. Bra, draken har gått hem. Farmors lunch på vägen. Du ser så smal ut. Farmor, jag kör. Du måste äta en varm pirog. Inte nu tack. Jag har gjort färska köttbullar också. Jag ser bergsvägen. Öppna munnen. Jag har händerna på ratten. Jag kan hjälpa dig. Snälla, inte nu. Maten är nästan klar. Inte nu. Jag håller ögonen på vägen. Varför låter GPS så högt? För att jag måste höra den. Jag litar inte på den rösten. Den hittar vägen. Jag kan mat bättre. Det har jag aldrig tvivlat på. Här kommer en liten pirog. Farmor inte i kurvan. Okej. Jag väntar. Tack så mycket. Den här husbilen är väldigt stor. Här känns den ännu större. Och du ser fortfarande hungrig ut. Jag ska äta snart. Vi kan stanna om 5 minuter. Det låter perfekt. Då får du äta 3 piroger. Bara om vägen slutar svänga först. Den gladaste servitrisen vid motorvägen. Välkommen! Vilken härlig dag! Hej, Du ser ut som en resenär. ja det är jag. Har du kört långt idag? Ja, väldigt långt. Då måste du prova vår goda mat. Bara kaffe. Vår soppa är också jättegod. Kaffe. Vi har också färska piroger. Först kaffe. Vädret är så fint idag. Det märkte jag. Det är lugnt på vägen nu. Det är bra. Visst är livet härligt? Ibland. Jag älskar varje dag. Du har mycket energi. Tack, den kostar inget. Du har tur. Här är ditt kaffe och din pirog. Jag beställde bara kaffe. Pirogen bjuder vi på. Tack. Smakade det bra? Ja. Väldigt gott. Vänta, du låg? Säg det inte till de andra förarna. Kraftigt regn på vägen. Himlen är väldigt mörk. Jag ser stora moln. Nu kommer regnet. Det regnar väldigt mycket. Jag saktar ner. Tack. Nu känner jag mig tryggare. Vägen är väldigt hal. Jag ser nästan ingenting. Vindrutetorkarna går snabbt. Men regnet är ännu kraftigare. Jag letar efter en rastplats. Det är en bra idé.
Jag ser en där framme. Vi stannar där. Nu är vi i säkerhet. Jag är glad att vi stannade. Vad säger väderprognosen? Regnet ska snart sluta. Bra. Vi kan vänta. Jag har gjort varmt te. Perfekt i det här vädret. Det luktar jättegott. Regnet blir svagare. Jag ser vägen igen. Molnen försvinner. Himlen är ljusare nu. Vi dricker upp vårt te. Sedan kan vi köra vidare. Säkerheten går alltid först. Nu kan vi njuta av resan igen. Punktering på vägen. Hörde du den höga smällen? Ja, något är fel. Jag stannar på ett säkert ställe. Nu står vi vid vägkanten. Bakdäcket har punktering. Vad ska jag göra? Ta varningstriangeln, tack. Jag ställer den bakom oss. Tack. Säkerheten går först. Klart. Nu behöver jag domkraften. Här är den. Den här domkraften är för tunga fordon. Den ser väldigt stark ut. Den måste lyfta husbilen. Kan jag hjälpa till mer? Ge mig hjulnyckeln, tack. Här. Nu tar jag av hjulet. Jag hämtar reservhjulet. Perfekt, tack. Går det bra? Ja, det nya däcket sitter på. Ska vi kontrollera det? Hjulbultarna måste sitta ordentligt. De ser bra ut. Jag kontrollerar dem en gång till. Bättre att vara på den säkra sidan. Nu är allt klart. Toppen. Nu fortsätter vi resan.